Dette er en dikt som jeg skrev til en stor kjærlighet i mitt liv. Spara, spara en plats åt mig i ditt hjärta. Släpp in mig och bli fri från din smärta. När du drömmer, dröm om mig alldeles in till dig. Viskande sånger skrivna för dig. Drömmar kan bli sanna när själen är ren. När sinnet är fritt från ego och problem. När du kan ge lika mycket som du får, öppnas grindarna och det går. Vandra, vandra till en sjö vid en glänta. Simma till en smint och film med där vänta. Var skön är din själ och månskenet min ande. Lysandes på dig när du kommer gråtande. Flyg, flyg bortom bergen och ge inte upp än. Du vet inte vad som kommer sen. Återkär kärlekens gudinna. Rör dig varsamt och få kylan att försvinna. Se rädslan i ögonen och följ ditt hjärtas röst. Det är din framgång och din främsta tröst. Sväva, sväva mot stjärnorna. Livet är som en dröm. Kärleken verklig men flyktig som en ström. Vacker som en pärla och ädelsten. Vi lår den.